Jajamensan, vi står här med ytterligare några vinnare här som även vunnit 20 000 till den fantastiska idé. Ja. Hur känns det? Känns jättekul, verkligen. Ja. Vi har ju länge tänkt att starta ett sånt här projekt då. Men det behövs ju en idé pengar för att kunna driva en sån. För i första hand ska det vara en jätteproffsig hemsida så att man kan nå ut till folk som med sin vision och ambitioner och även då kunna få kontakt med företag som vill sponsra det. Så att, och det kostar ju pengar. Och det behövs ju en marketingbyrå eller något sånt som kan ta tag i det. Och det kan vi göra med de här pengarna. Så att det är en första steg och det var ju den stegen som behövdes för att komma igång. Ja, så det känns jättekul. Man kan ju läsa på gemensamstyrka.se och projekten och sånt. Men om vi skulle summera ert projekt och sånt, vad berättar du för de som inte vet så mycket om ert projekt? Själva projektet? Ja. Jag driver ju själv ett katthem, för det finns väldigt många hemlösa katter i Sverige. Mm. Jag är utbildad djursjukvårdare och jag har jobbat som så i Holland och i USA och även med djurskydd. Och där har jag märkt att det finns väldigt, det drivs på ett mycket, mycket proffsigare sätt omhändertagande av djur som far illa, både vilda djur och tamdjur. Och det finns ju inget sånt liknande i Sverige. Så det vill jag att det ska byggas upp nu, för att Sverige är ändå jätteduktig på att skruta med att man är världsbäst på djurskydd, och det är man faktiskt inte. Så nu har ni alltså fått en startlåt här? Ja, precis. Så nu ska vi verkligen bli världsbäst på djurskydd. Mm. Ja. Vad tror du era vänner säger nu hemma i Göteborg om projektet och att ni vann? Ja, det är många som håller tummarna, så de är jätteglada. Jag har redan smsat dem, så att vi ska ringa dem sen. Det kommer att läggas ut på Facebook och vår hemsida och alltihopa. Jätteroligt. Alla har hållit tummarna så. Ja, härligt. Jätteroligt. Återigen stort grattis och tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack.